Konstnärliga verkstad. Ja, de flesta kanske tror att vi konstnärer är så speciella, eller hur? Men det här är faktiskt som vilken arbetsplats som helst. Och här kan precis vad som helst hända. Välkomna in en stund. Ja, hur tycker ni då, vänner, att vi ska lägga upp det där konferensprojektet då, som du har fixat åt oss, Emma? Ja, det är ju ett allvarligt ämne den här konferensen handlar om. Jag tycker vi ska göra något finstämt. Jag håller med Emma. Och det är viktigt att folk känner igen musiken. Ja. Faktum är att arrangören har bett oss att lägga in några klassiska stycken. Ja, men då tror jag att jag vet vad vi skulle kunna göra. Följ med in till studion så ska jag visa. Ja, den här tycker jag nog skulle passa jättebra. Jag tror ni håller med mig. There's nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say but you can know to play the game. It's there's nothing you can name that can't be made. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do but you can earn a feeling time. It's easy. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love is all you need. Armand, sluta. Vad är det nu då? Ja, men det där är väl inget klassiskt stycke. Men det är det väl visst det. Klassiskt, All You Need Is Love. Det vet väl alla att det är en klassiker. Men... Alltså, vi pratar om klassisk finstämd musik. Och det här är inte ens lite finstämt. Hur kan du säga så, Jan-Erik? Va? All You Need Is Love är väl klassiskt. Och finstämt, det hör du väl på texten. All You Need Is Love. Mm. Allt du behöver är kärlek. Det är väl finstämt. Ta någon minut, diskutera, vad var det här för något? Ja, vilka var respektlösa, eller vem var respektlös? Men är inte det en ganska bra beskrivning? Det här var ju frågan om, ingen part lyssnade ju egentligen på någon, och det blev ju aldrig någon diskussion om det där, utan ja, precis. Så att jag skriver helt enkelt lomhördhet. Nej, men tjenare. Tjenare, Armand. Ja, men det är bra. Ja. Det är bra. Vad pysslar du med då för roligt? Va? Ja, alltså jag håller på och skriver lite på en sketch om energidränerare. Ja, men du vet de där som fyller en med en massa som man inte behöver. Ja. Och ja, sådana finns ju överallt. Ja, såna... Både på jobbet och privat. Visst, sådana typer är ju verkligen jobbiga. Suger ut musten ur en hela tiden. Måste ha svårt att skriva om, va? Ja, det går lite trögt just nu faktiskt. Ja. Oh, du kanske inte är den mest lämpligt lagda för just att skriva manus, eller hur? Jag menar, man ska ju vara väldigt flyhänt och ja, ha en god portion fantasi också. Men ja, jag är ju glad att jag slipper skriva det där fan. Jag har ju så dåligt med tid hela tiden. Men å andra sidan, det är i alla fall skönt att det är du som skriver där och inte Jan-Erik. Men du, på vägen hit så gick jag på stan och alltså, så fick jag syn på en otroligt fin skjorta i ett hudfönster. Jag kände verkligen, och den där skulle jag vilja ha alltså. Och den skulle passa jättebra dessutom till den kostymen som jag planerar ha på den där konferensen, du vet, vi håller på att planera. Va? Skulle vara jättefin alltså, men den var lite dyr alltså, måste jag säga. Ja, jag begriper inte hur en del människor, de bryr sig liksom inte om kostnader överhuvudtaget. Ja, du har väl sett det där tv-programmet Lyxfällan, eller hur, va?
Ja, jag begriper inte hur folk kan ställa till det för sig. Det är ju inte klokt. Ja, det skulle jag aldrig kunna göra. Ja. Och sen, ja, jag gick därifrån då. Och i den här butiken intill, alltså, där såg jag ett par riktigt fina vita skor. Alltså. Riktigt bra. Och de skulle ju också passa utmärkt i den där kostymen som jag planerar att ha på den där konferensen som vi håller på och planerar helt enkelt. Så? Nej, men sluta fjanta och gör ett nummer istället. Okej. There's no business like show business like no business I know. Everything about it is appealing. Everything the traffic can allow. Can you get that happy feeling when you are stealing that extra bow? There's no people like show people. They smile when they are low. Even with a turkey that you know in fall, you may be stranded out in the cold. Still you wouldn't change it for a sack of gold. Let's go on with the show. Tack ska du ha, Jan-Erik. Den satt fint. Nå, Emma, vad tyckte du? Ja, men det är kanonbra. Härligt. Ja, och du dansar så himla fint. Den där dansen alltså. Tack. Men vet du vad? Jag går och gör lite fika åt oss alla. Det är väl min dag idag, eller hur? Ja, det är det faktiskt. Vi ses sen då. Det är det faktiskt. Oh. Oh. Alltså, jag tycker att Armand är en sån helgjuten artist. Han har bra timing. Han sjunger bra, han kan spela och så kan han dessutom dansa. Va?
Vilken tur vi har haft som har fått honom i vår ensemble. Eller hur, Jan-Erik? Absolut. Han är en klippa. Absolut. Ja. Ja. Och jag måste gå och lägga i parkeringspengar. Men du, Jan-Erik. Ja. Tack för ditt fina spel. Du är också en klippa. Ja, men tjenare. Tjena. Jag har precis fått klart ditt kaffe. Tack, tack, tack. Du, vilket bra rep vi hade här nyss. Ja. Det gick ju fint. Ja, det var ju kul att Emma var så nöjd, va? Mm. Ja, jag tycker verkligen det är jättekul att jobba med er två, måste jag säga. Mm. Ja. Visst, visst, visst. Gott kaffe är också. Ja. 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 Ja, hur är det? Jo då. Det är okej. Okay. Något särskilt, eller? Nej. Alltså, jag vet inte, jag ska säga det här, men om jag vore som du skulle inte jag lita riktigt på Emma. Vad menar du? Du vet, kollegor emellan. Alltså. Ja, men jag förstår inte riktigt vad du menar nu. Emma? Nej, jag glömde. Glömde. Nej, men nu, Jan-Erik, säger du A så får du faktiskt säga B. Nej, men... Är du säker på att du vill veta vad Emma sa när du hade gått? Du, jag är väldigt säker på att jag gärna vill veta vad Emma sa när jag hade gått, ja. Hon tyckte att du var rätt medioker. Och inte någon vidare bra artist. Mm. Ja, så det sa hon, ja. Mm-hmm. Ja, det lät ju lite annorlunda när jag... hörde, men ja, så är det väl. Hallå, killar. Åh, Armand, du duktige. Mm. Ja, du, tack för samtalet, Jan-Erik, så ses vi senare. Vad var det med Armand? Han brukar ju alltid vara så social och glad när man kommer. Har det hänt något? Jag tycker att du ska strunta i honom. Ja, du vet, kollegor emellan. Så här. Va? Vad då strunta i och vad då kollegor emellan? Ja, men, Armand och jag är ju inte bara kollegor. Vi är ju gamla kompisar. Vad menar du? Har han sagt något? Nej, glöm det. Glöm det. Alltså. Ja, men lägg av nu, Jan-Erik. Jag märker ju att det är någonting. Ut med språket nu. Nej, det var inget viktigt. Sluta. Berätta. Vad har Armand sagt? Att det är något, det märker jag ju. Nej, men det var inget speciellt. Det var inget sådär. Du vet. Nej, nu alltså. Nu går jag och pratar med Armand istället. Sitta här och humla och säga en massa konstigheter. Hörru du, Armand. Vad har du sagt till Jan-Erik egentligen? Vadå? Ja, men han sitter där och humlar och mumlar och vill inte säga något, men att det är något och att det inte var trevligt, det märkte jag ju. Ja, men vadå, Emma? Det är väl du som säger en massa saker bakom ryggen på en. Va? Inte jag. Vad sa du att jag hade gjort? Ja, prata bakom ryggen på en. Det är precis vad du gör, inte jag. Nej, jag har inte sagt ett ont ord om dig. Vad har du fått det här ifrån? Ja, du, jag menar, ena stunden, ja, då ger du mig så hur mycket beröm som helst. Och nästa stund bakom ryggen, då får man ju höra att du tycker att jag är medioker. Mm. Va? Ja. Medioker? Ja, men, jag vet ju knappt vad ordet betyder. Sitter Jan-Erik och säger sånt när jag inte är här? Ja, eller någon. Ja, det kan man ju räkna ut vem det är som går och snackar skit på det här jobbet. Men du, Armand, jag skulle aldrig säga något taskigt om dig. Aldrig. Det enda jag har sagt är att jag tycker att du är en verkligt fin artist. Och att jag är jätteglad att du är med i vår ensemble. Ja. Förstår du väl att han bara snackar skit? Ja, jo, precis. Ja. Jag förstår inte vad det är med Jan-Erik just nu. Nej, det fattar inte jag heller. Alltså. Han är ju rena rama fantomen på Operan, vet jag. Ja, det kan man säga. In sleep he came to me. In dreams he sang. That way.
Alla scener här under förmiddagen, och jag tänker inte pumpa er på någon rubrik på den här, utan det får ni ta med er nu under lunchen och fundera över. Klockan 1 så är jag glad om ni kommer tillbaka, för då är det nämligen min tur att få berätta lite om hur det här med samarbete egentligen fungerar.